växlat väldigt lite värme, vilket innebär att fjärrvärme kommer att kosta betydligt mycket som nästa år. Våra kostnader för fjärrvärme i december, vilket är den kallaste månaden på året, uppgick till 60 000. Våra fjärrvärme under december. Vi får se hur det blir nu. Hela det här huset är 2270 kvadrat i värme upp från importen. Det är det vi betalar för fjärrvärme på våra tvåhus. 2270 kvadrat. Det är enormt yta. Bottenavvärmningen, det var en väldigt duktig kille som under minus 20 graders vintern liksom att såga bit för bit, täcka det, gå till sin liksom plåtbageri och tillverka speciellt plåt och man tillbaka och sätta upp det. Så gick det alltså. Bit för bit i 6 vändkort och man killar där på toppen. Ja, och då undrar man, hur det sen för att när man kommer in och säger ja, men det är ju så konstigt 8 miljoner, men jag ser inte det, det är ju fortfarande ljud och fortfarande liksom lite här och lyssna då. Där är, när de jobbar lite grann, vi ser ju här till exempel, hela detta paket som är ju där borta, högst upp, hade ras, alltså det rann in vatten alltså, där uppe. Och de fick bygga om alltihopa. Då ser vi rören här som är ju helt nya alltihopa. Det finns både avlopp och fjärrvärme. Och sen ser ni ställningen i kyrkan alltså, som är det här är en närbild av alla stenar som de går igenom. De är plästrade och sen har de gått igenom centimeter och centimeter på alla stenar. Det var 4 killar som jobbar i 10 veckor. Och vi ska hinna bli klara. Och då ser ni det här. Det är det som ni ser idag. Det är dagens bild tagen för en timme sedan. Och både jag och vi i styrelsen är väldigt stolta över att vi har åstadkommit detta. Det var ett teamwork. Många personer har varit här, deltat här. Den inte var nästan lite väl i räknat. Han har i princip varit här nästa dygnet. Alla som finns i styrelsen hjälpt till på ett eller annat sätt. Det var tufft, men det var värt. Och då ser ni också Vänsterpartiet som totalen och vänner. Det där som ni ser, jag tog den bilden alltså för en timme sedan. Och ni ser hur pass vackert har de tagit fram hela fasaden. Så att idag är vi stolta över att lämna över detta till rättsekonomi. Vi är stolta över att lämna det över till våra svenska vänner. Vi är trots mot alla odds som ni alla känner till. Kan vi stå här idag efter 5 månader och säga till er att vi har lyckats. Vi har lyckats få det här alltså, huset att inte ramla ihop. Och vi lämnar över det till er. Men innan man slutar, så vi kan inte tacka bara oss. Vi ska tacka även de vänner som inte finns för oss. De vännerna som har köpt huset tillsammans med församlingen. Och sen det är Dajanis, Frangos, Merakos plus vår kära vän Janis Kastilaki som har kämpat för det här huset. Och jag tycker att det är de som får känna ett tack, och inte vi. Tack så mycket. Och nu efter detta då, får ni några frågor. Då ska jag inte trötta ut er med mer siffror. Det är våra musik och fest. Ja. Jag har ofta någon fråga. Hur stor del av huset används? Det
huset som är ja, det som kostar ju, det finns alltså i gårdshuset, det finns i hyresrätter som betalar hyra som normalt är relation. Det som vi använder för kulturevenemang är ju det här huset där det finns i princip varje dag kulturverksamhet. Vi har ju musikskola, vi har dansgrupper och så vidare och så vidare. Men eftersom vi är hyresvärdar, vi är tvungna att värma upp hela huset. Så är det. Min fråga var används hela huset. Ja, absolut. Allt är ju alla är ju ytor. Jag måste säga att för oss som känner huset sedan 70-talet och har verkligen det och där, vi har haft enorma ekonomiska problem. Vi har kämpat för huset Söderbergen, några stycken. Men vi hade ett problem, underhållet och allmänhetens dammar, vatten, element som sprack, vatten som rann in. Det var alltså stor vandra för oss. Hur ska vi någonsin bli kvitt de problemen? Och det som är kanske hopplöst i många decennier. Hur ska vi ha dem fixat? Att vi har lyckats med det är ett stort jobb. Det är faktiskt stort applåd och grattis. För att ingen som trodde att någonsin någon skulle fixa det. Och ni har lyckats. Och ni har missbrukat det här huset för 50 år tid. Och det var alltså jag har stort grattis och bra. Jag vill också som en grej som har följt den här historien av det här huset också tacka styrelsen som har gjort det enorma jobbet på så kort tid. Och gratulera er att ni har stått ut med det hela. Och frågan som jag vill ändå ställa till er i styrelsen som du just representerar. Är den här, har ni några beräkningar om när det här huset kommer att bli kvitt sina lån? Alltså det var avlånen. Det är mycket bra fråga. Jag vill inte trötta ut att det är en mycket bra fråga. Just nu, det finns pengar. Det finns pengar. Pengarna finns. Lånet som är uppgått till 16,5 miljoner just nu betalar varje månad, alltså det här, det kostar 4% ränta 65 000 i månaden. Inkomster som vi har här i hela huset uppgår ungefär till 180 000 i månaden. Driften för huset förstås, det är inte bara lån. Det är ju fjärrvärme som jag berättade. Men det jag vill säga är ju att och fastighetsskatt och så vidare. Det är därför jag kan stå här och säga att vi kan betala lån. Vi kan betala lika mycket till lån. Eftersom vi kommer att höja våra hyror i och med att vi har en omhändertagande. Och vi håller på med så att pengarna finns. Pengarna finns, men du har inte svarat frågan. Finns det några beräkningar som då vi vet att det här huset är helt och hållet inte skuld? Det beror på. Är det på 10 år, inom 10 år som ni har betalat på lånen? Eller när blir det här huset? Det beror på räntorna som kommer. Delvis. En grovräknad mellan tummen och pekfinger har vi räknat med att vi betalar alltså 65 000 och sen kan vi amortera. Det är det du gjorde säga då. Amortera på 50 000 i månaden, vilket innebär 600 000 om året. Och sen kan du räkna hur många år det blir. Förstås, räntorna minskar så fort vi amorterar. Det som vi har kommit överens med banken är att tills vi har hållit på det några färdig ska vi inte amortera. Men efter det kommer vi förstås och vi inte att amortera för att vi har så mycket inkomster. Så att jag, när man tror att det kommer att amortera 50 000 månader. Föregående talare frågade det är alltså styrelsen. Om hela huset används effektivt så att det ökar sina inkomster och därmed sagt utökar möjligheten att betala av det stora
nya kurvan måste du presentera en väldigt bra lösning, nämligen att du uppgraderar eller upprustar lägenhet som finns kvar. Det har vi gjort. Det är det som vi gjort. Och just i dagsläget där vi inte höjt så många giro kan vi säga att vi har ju pratat på 180 000 i månaden och vi betalar 65 000 för hyresfor och räntorna plus 40 000 till 50 000 för driften. Vilket innebär att vi kommer att... Jag kan inte svara på det. Det finns ingen ekonomisk fara för det här huset längre som det har funnits tidigare. Ju längre vi är i styrelsen finns det ingen ekonomisk fara. Vad jag har förstått så innan vi tog över den här styrelsen så har driften varit urhuset tidigare så att den har funnits någon bra drift. Sen kan jag se henne lite grann och prata ur ekonomisk synvinkel att det här ser bra ut. Det är bra siffror. Man får räkna med då amorteringsplanen på 10-15 år minst. Ju mer man amorterar desto bättre blir det. Är det så att ni ökar av hyresintäkterna framöver så kan ni få en bättre balans. Så vad som återstår nu, och vad jag ser här framförallt är att nu har ni lyckats med det här. Ser ni tydligt att den styrelsen som sitter här har mandat för att kunna utöva den riktiga operativa verksamheten så att man bibehåller sitt hus. Det är det som är det viktigaste målet så att man inte hamnar i en situation där det inte finns något ansvar och inte finns någon bra drift. Så det där är A och O faktiskt. Jag är glad som svensk grej här i Stockholm och ser det var på tiden. Alexis? Ja, jag vill säga bara en jättestor bravo där och grekiska. Ni har gjort ett fantastiskt arbete för att 2001 när jag kom in hit och var ungefär så här. Så det var risigt, det var för jävligt om man säger så på ett väldigt sätt. Och då var det ju att den styrelsen tog över den tiden och fick vi det här fina huset. Den föregående styrelsen som var här, de kunde bara snacka och i 33 år som de var i styrelsen, de kunde inte göra någonting. Jag hade och alla greker undvek att komma hit. Nu säger jag med mycket stor glädje att vi väljer omfamna det här huset som ger till alla greker. Och jag säger en jättestor gratis till er och fortsätt så. Vi ska klara av det här allt i framtiden. Tack ska ni ha. Då vill jag överlämna till den musikaliska delen av den lilla eveningen och efter det kommer vi förstås att ha lite ceremoni där Tassos klipper bandet då. Och sen blir det lite linjer. Så att säga, jag överlämnar det till Nikos Maritopoulos, en väldigt känd musiker här i Σήμερα σε αυτή την έναρξη που θα κάνουμε ελπίζω να έχει μια επιτυχή και ευτυχή συνέχεια, μια αρρωγή και συμπαράσταση από όλους μας, γιατί αυτό το σπίτι είναι όλο μας, πρέπει να το αναπτύσσουμε, πρέπει να το υπερασπιστούμε και να το περιφρονήσουμε και να το αναπτύξουμε. Όχι να μείνει ένα πράγμα μικρό, καθαρό, με ένα μικρό, αλλά να έχει ψυχή μας, δηλαδή να πάρει ζωή και πνοή. Αν υποτεθεί ότι είναι ένας κήπος, ο καθένας θα σηκώνει να φυτέψει ένα λουλουδάκι. Ένα λουλουδάκι. Πολλά λουλουδάκια σε έναν απέναντι κήπο. Αυτό θέλουμε. Όχι για δουράκατα, κάνετε. Τα είδαμε και πολύ ωραία. Λοιπόν, θα σας αναφέρω σήμερα ένα εντάχυτο πρόγραμμα που ακολουθήσει. Μιλάμε για την ξενιτιά. Ξενιτιά, μετανάστευση, προσφυγιά, πίκρα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα που εξάγει μετανάστες, εξάγει μονεμένους ανθρώπους. Έχουμε αυτή τη στιγμή 7